Jopp. Då är vi tillbaks och det är inte lång tid kvar nu. Försök nummer ett, Daniel Müller. Som lägger upp de åtta tallrikarna. Daniel tävlar med en knaperstekt sadel och slarvsylta på ungris från Henriksfälls gård med minutpicklade höstfrukter, rotsellerikräm och brynta hasselnötter. Hasselnötter är ju något som är väldigt vanligt förekommande i dagens tävling. Det är nästan hälften av finalisterna som är med i maten. En intressant trend. Daniel har varit i fyra semifinaler i årets kock. Så han vet vad det innebär att stå här nu och lägga upp mat framför alla er och framför alla tittare ute på internet. Hela tävlingen streamas hela dagen ut på nätet. Och så kommer även då nästa semifinal i Göteborg och även finalen i Stockholm. Lena, hur ser det ut med tiden? 1 minut 26 sekunder har vi kvar. Då ska tallrikarna vara klara. Blir det ett visst tidsöverdrag så kan man få lite minuspoäng. Men jag tror inte det är någon fara i det här fallet. Serverar man något vid sidan om, så att säga apar, så kan det läggas upp efter att tallriken är klar. För klockan stannar när tallriken som helhet är färdiglagd. Maten bedöms alltså 20 poäng för smak. Så ibland kan maten se väldigt fin ut. Och då får man bra poäng för det. 10 poäng för utseende. Men smaken är viktigast. Du kan få 20 poäng. Det är många jurymedlemmar. Så smaken bör alltid vara i fokus. Där kommer sadeln ut ur ugnen och den är då knaperstekt och den portioneras nu. Där är tiden ute. Ingen större fara. Väldigt vacker presentation här från Daniel. Han har några små moment kvar. När såsen är på är det klart. Servisen, då tar ni maten och går direkt till juryn. En stor applåd för Daniel och hans mat. Nu kommer paret, de kommer börja se ut också. Juryn får tallriken nu alltså och de kommer då analysera detta och kolla balansen i maten vad gäller syra och sötma. Tillagningssättet, hur fin grisen är i sig. Och om allting passar ihop på tallriken. Och utifrån det sedan får Daniel sin poäng. Ska jag äta lite lunch här, tänkte jag. Ska vänta på Daniel så han får väldigt trevligt ute. Ja, tack.
Vänta på Daniel, han håller på och fixar till det sista i köket. Kört lite sås apart till juryn. Och även jag för det. Bra jobbat. Tack. Härligt att se. Du ska ha den här och hålla den nära munnen. Så vi tack, hör så mycket, tack så mycket. Jag häller på mer sås. Ja, det måste man ha. Vad är det för smak på såsen då? Lagerblad och kryddpeppar. Härligt. Jag häller på all sås. Ja, det är bra. Jag gillar sås. Det ser väldigt trevligt ut ju. Mm. Tyckte du det gick som du ville? Ja, gick över en halv minut. Men... Det är ingen fara. Det är, du har en minut på dig och kör över det. Ja. Det var lite stressigt på slutet. Men, ja, det blev det. Alltså. Men, den stod ju i ugnen och vilade gott. Så den här lilla ryggen då, den har du... Du har tält ner den ordentligt, eller är den... Det är en 30-kilos gris med styckat till 20 sen, vet du. En liten härlig, fin späd. Och sen syltar där på nacken då. Rotselleri, lite syra av citron då. Det är en liten kräm. Vad är rotselleri, va? Mm. Har vi grisen med svålen kvar. Väldigt gott, väldigt mör och fin. Ja, det, den är kanonens. Det kommer bli väldigt svårt för juryn då, kan jag lova er. Sen första hittet var väldigt bra. Grönsakerna är minutpicklade, det vill säga att de är bara picklade 45 minuter ungefär. Och när du menar, eller säger picklat så är det en 1-2-3 lag. 1-2-3 lag, ja, precis. Och lite senapsfrön. Och det här är då en liten, det är rödbets, eller vad är det? Ja, det är gul morot, röd morot, palsternacka, majrova, pumpa, lite morot och en polkarbete. Väldigt små, som är så trendigt. Ja, den är med där. Och syltan, jag såg att du pressade till den här liten formen, för det är lite speciellt. Helt utan textur, utan bara liksom. Det är bara själva köttet du har bara kokt. Köttet. Det blir som en lite rätt variant. Ja, precis. Med lite skånsk senap i den liksom. Mm. Ja, där kommer Eriksson gilla. Ja. Förhoppningsvis allihopa. Ja, det gör de säkert. Ja. Men Fredrik speciellt. Sånt jag säger egentligen. Nej. Jag bara äter nu. Vad stötte du på några problem då? Tyckte du överhuvudtaget? Eller vad? Nej, det är ju alltid lite speciellt. Som sagt, jag har stått 4-5 gånger de här köken innan. Men man glömmer det så lätt varje gång. Liksom. Men nej. Men tror du kändes bättre idag än de andra gångerna? Ja, det gjorde det faktiskt. Framförallt för att jag åkte upp dagen innan den här gången. Det har varit semifinal i Malmö innan. Mm. Eftersom att jag antingen har bott i Malmö eller bott, som jag nu, söder om Malmö. Så man åkte upp samma morgon. Det är, vi får krocka. Jag är på vägen upp och... Eller på vägen, vad ska man säga? Det är inte bra. Nej, det var jättetråkigt. Va? Och det är svårt att fokusera då. Man måste ha fokus. Men alla som är här kan laga mat. Va? Mm. Men att kunna prestera någonting som... Ja, så att det känns betydligt mycket bättre. Det är det bästa som känns någonsin, tror jag, faktiskt. Man ska veta det att det är en timmes kall prepp. Man får stå och stycka ut och skala och skära. Och sen har man 2 timmar i värmkök. Det är det enda man har för att prestera de här 8 tallrikarna. Och det är ju tajt med tid och det är fantastiskt bra resultat på den här korta tiden, måste jag säga. Ser jättebra ut. Smakar jättegott. Tack så mycket. Lycka till. Tack så mycket. Bra Daniel.